残酷な天使のように少年よ神話になれ。Sorry. Ambulance. Oh.Very a fire aspect. Punch! Thank you for the shooter. He's dead. Oh! The tank. Oh, this is it! This is it! Bob is gonna die, guys. This is Lashes, okay? Shut the fuck up. Oh! It's a food box.Att de får den där killen så vinner du hela spelet! Det var så jävla bra! Det är på sajt, tror jag. Hur märker ingen? Man får skopa med 30 sekunder. Sluta prata med kugen, men... Jag är godis, man. Jag är tjock. Låt mig. Är det någonting som ska göra? Oj! På luren eller på Discord? På min mobil. Oh. Jo, kolla bomben! Kolla bomben! Ja! Yo. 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 No way. Sick. Wait. Let me magic trick now. Yo. Yeah, wait. Hello? Whoa. Yo, where did it go, bro? Frank, let us double peak mid. Oh, jag no. Yeah. Du peakar och sen så flashar du. Ah, de är där! Yeah. Varför kollar jag det där i voice chat? En ut är squeaky, en ut är squeaky, en ut är squeaky. Kollar på engelska in-game. Poggers. Okej. Okej. Köpte dem. Emin, du behöver mer fucking run. Du måste stå på den övre ledgen. Sådär, nej. Kolla, den är first try. Well, han hade en AVP. Han måste må ganska skit right now. Hans team. Oh, what the fuck. Oh my goodness. What the fuck, yeah. Don't worry, boys, you try harder right now. Kan ni movement? Vad fan händer? Erik, la du precis en smoke när vi förlorar 8-1? Nej, ja, det gjorde jag. Smoke lineup. Jag orkar inte! Jag min... Yo! Yo, Botbert vibing! Yo! Yo, he vibing! Yo! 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 Purple. HA! Mellow Chinge! Okej, jag är så dålig. Alltså, jag är... Du kan köpa apen då.
Frank. Sorry, I was tabbed out. What happened? Frank, don't gay. Frank, don't gay. Don't have